Ja, då satt man här igen. Tyvärr så fick ni inte se någon premiär här när jag öppnade garaget och körde ut. Men för att jag stod upptagen och snackade med farsan och sådär. Så nu åkte jag och fyllde lite luft i däcken. Och tänkte att ni får jogna mig härifrån. När liksom allting är fräscht och klart. Men vi kör. Behöver inte säga så mycket i början, utan hon får sjunga istället. Om ni nu undrar varför de här glädjeropen inte kommer komma nu när det är premiär och sådär, då är det för att de har redan haft på vägen hit. Men det är helt sjukt vad man har saknat hojen. Och det här blir ju faktiskt premiär för 2017 då. Det var ju inte allt för länge sedan jag åkte. Jag åkte ju i, om det var typ 29 december. Fast det här är ju en helt annan grej. Nu är det ju vår, även om det inte är jättevarmt ute nu. Men de har börjat sopa upp gatorna och då är det fan, då är det bara ut och köra. Jag ska inte börja med någon omkörning eller sådär. Måste ju ta en lugn start på säsongen. Även om man är bra sugen. Nu kan det vara så att många av er följare, eller någon, eller några, är lite besvikna på mig. Eftersom jag inte har levererat någonting på typ 3 månader. Och det senaste jag levererade var, ja, det var typ actionfilmer från mitt jobb. Vilket i och för sig var jävligt roligt att göra. Nu har jag slut på materiell, så det har inte kommit upp något mer pang-pang heller. Men ja, jag får be om ursäkt till er som är lite besvikna på att ni inte har kommit upp någonting. Och speciellt till er som förväntar er nu att jag skulle vara i garaget en hel del och mecka hoj. Livet blir inte som man har tänkt sig. Och jag var tvungen att prioritera om. Och jag kan snacka lite mer om det senare. Men det blev inget, har inte blivit något byggande, som ni kanske förstår och har märkt. Och det finns en anledning, men jag kommer till det. Just nu så ska vi bara njuta lite och köra den här premiären, så kommer jag berätta om vad som händer i mitt liv. Öppna mitt hjärta för er. Men inte just nu, för nu vill jag bara njuta och tänka på något helt annat. Vilket är hojkörningen. Man måste vara ganska observant nu så här i början, eftersom ingen bilist ser den. Så får man ta det lite varsamt. Och var tar vi då premiärturen? Ja, varför inte åka till sköna gröna söder? Det är ändå en plats som jag är mycket väl bekant med. Born and raised även här. Så man kan kalla mig för söderböna. Om man vill. Inte för jag vet vad jag ska göra här. Det är bara en massa rödljus i grejen. Och jag hatar ju rödljus. Men jag känner att det är lite kallt och då vill jag inte åka landsväg och fort, utan lite cruising bara istället. Så får man se vad som händer i stan en lördag som denna. Det ryktas ju om att uteserveringarna har öppnat. Inte för att jag bryr mig. Jag vill ju åka hoj. Vinden fläktar och så är det lite varmare i tunnlar. Alltså jag älskar ju tunnlar. I sommar kommer jag även göra en Setsors Top 10 Tunnels. Där har ni det. Top 10 kanske lite ti. Jag kanske kör Top 5 då. Top 5. Och jag har lite tunnlar som jag tycker är riktigt härliga att åka i. Så att den vloggen kommer bestå av att jag åker till en tunnel. Jag berättar lite om tunneln. Och sen så kör jag tunneln. Och förhoppningsvis så kör jag tunneln jävligt fort. Jag försökte komma på ett förstärkningsord nu som inte var en svordom.
För att jag har fått skit för att jag svär för mycket i mina vloggar. Är det så? Alltså jag... Ja, jag vet att jag svär ganska mycket. Det är för att jag... För att jag... Jag vet inte, jag hittar inga andra förstärkningsord. Det är liksom... Det är typ en... Det är en del av mitt tugg, så att säga. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga annars. Om jag ska säga jävla bra, ska jag säga... Ja, ser du? Jag kom inte ens på någonting. Jag ska bara säga jättebra. Åh, vad bra. Jag vet inte. Snälla, hjälp mig. Skriv vad jag ska säga. Alltså, för att jag ska undvika att svära. Jag ska försöka en hel vlogg ska jag ägna åt att inte svära. Snart, i sommar. Jag måste komma på andra förstärkningsord. Ni får gärna komma med förslag. Ja, står man här vid en bensinmack igen. Och värmer tassarna. På min förra hoj så hade jag ljugi... Vad heter det? Handvärmare. Riktigt bra sådana också. BMW kan sin skit. På den här dock så har jag en bred motor. Och... Här kan man värma händerna. Inte så jävla lämpligt under färd då, men... Men det funkar. Jag vågar inte luta ännu alltså. Det är så jäkla mycket grus. Som man inte ser. Men nu kör vi. Jag vet inte vad jag ska säga alltså. Jag kan inte ens få glädjerop. Det är bara... Det är nästan som man är lite i chock. Nu är det säsong igen. Nu är kroppen lite chockad. Jag förstår inte riktigt. Vad gör den? Den sitter på... På en hoj. Den åker fort. Den förstår liksom inte. Kroppen och hjärnan kopplar inte vad som händer just nu. Nej då, åkte vi lite fel, men då får vi köra en fuling här och dra heldraget. Jag klipper bort det bara på kameran. Redigerar om så att det blir sträckat. Inte heldraget. Årstatunneln. Kommer den på topp 5, tror ni? Ja, kanske. Ja, som mitt vanliga lilla fulknep här kör vi. Upp i rondellen, ner på vägen igen, så slipper man den där kön. Om man har tur. Det finns ju dröjljus här som kan slå. Men, jag har tur. Jag slår om till grönt. Tur oturen så kom den Mitsubishi Outlander. Och sakta ner mig lite.